Your help today. Da-da-ding. I'm real.
Stars, fierce and courageous, bold and unafraid.
Because you are my steps, I sing. Because you are the melody, yeah. And I am, could you say that I am, could it be that? You're the reason I live, the reason I love, the reason I overcome. Church singing hymns, and
our favorite songs that we sing still today are the hymns of the church. And so, we don't need to interpret, we're about to sing, right? Are we good? So we would like to sing you our favorite hymn. Ground. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not. Thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness. So many storms.
We've all traveled with groups before. Taranda traveled with the Greens. Do you need to translate this, or maybe a little bit? Yeah, do that. We have all come from groups before. We were groups in groups before we were soloists. Innan vi blev den här gruppen Canas så har vi alla varit solister och vi har sjungit i andra grupper tidigare. And Taranda traveled with the Greens, Hon reste med en grupp som hette The Greens. And then Jody traveled with a group for 12 years called Avalon. Och under 12 år så reste Jody med en grupp som hette Avalon. That's great. Now I traveled for 14 years with a group called Ernie Haas and Signature Sound. Och jag var under 14 år del av gruppen Ernie Haas och Signature Sound. Four people. And you know what? I've never been able to say this before because I was always in the group. Och när jag var i gruppen så kunde jag aldrig säga det här. But now that I'm gone, men nu när jag har slutat, I can honestly say that Ernie Haas and Signature Sound are my favorite quartet. Så kan jag verkligen säga att Ernie Haas och Signature Sound är den bästa kvartetten. Now, they're not as good as they used to be. Ja, det är inte som de var förstås, men I'm totally kidding, by the way. I'm sorry. But we all do our solo things, and tonight we thought we would take a chance to share some of our solo material with you. This is my brand new single off the brand new project called The Only One. I am the country boy of the group, and you'll find out with the style of music that I sing. Go ahead, Landon. Thank you. Some sorrow while traveling down this road called life, but don't give up, 'cause tomorrow we'll bring some joy and sunlight. Keep jumping down the straight and narrow, no need to turn left or right, 'cause he is on. The only one.
tension down every time. No need to feel so unworthy, 'cause he never runs out of grace. His loving arms are wide open, and you can find in this place the only one, the only one. He is the only one that you'll ever need. So trust the place and keep the faith. In him alone, God's only son, the only one. The one that's closer than a brother. The one who died on Calvary. The only one, the only one. He is the only one that you'll ever need. So just play. So strong, Lord, we are.
works so hard for us, and we give him such a hard time. But will you all welcome him here tonight, Landon B. I'll take them off. If we keep singing like that, they're going to be... I'm going to throw them off.
That's what we do in the States. And we just keep it short. That's so good. Y'all welcome this gospel choir. We have had such a warm reception, if you want to. We've had such a warm reception this week. Can we turn his mic up? Because it does no good if we can't hit each other. Thank you. Try that again. Vi har haft ett jättevarmt mottagande den här veckan. Yes. Yes. And we're so grateful that you guys have just wrapped your arms around us and loved on us. Och vi är så glada att ni har verkligen tagit er till oss. So thank you. Så tack för det. And I've been practicing. Och jag har övat. Your language. På svenska. So I just want to say, tack för att ni kom hit. So, I will teach you later. You gave me chocolate. I gave you chocolate. We've eaten so much chocolate, and it's the best ever. I sung my whole life. Jag har sjungit hela mitt liv. And it's really all I've ever known to do. Och det är egentligen allt jag vet och allt jag kan. When I was 18, när jag var 18, I joined a gospel group in the States. Så kom jag med i en grupp i USA. And began singing professionally. Och började sjunga på heltid. A few years into my career there. Och några år in i karriären. I married the lead singer. His name was Tony. Så gifte jag mig med sångaren i gruppen Tony. And shortly after Tony and I were married. Och ganska kort tid efter vi hade gift oss. Tony was diagnosed with kidney failure. Så blev Tony diagnostiserad med en njursjukdom. That was very difficult on our new marriage. Och det var en jättesvår situation i som gifta. We were just getting to know each other. Vi höll precis på att lära känna varandra. He was just understanding that I'm always right. Han började precis förstå att jag är rätt. So we asked everyone all over the world that we knew to pray for him. Så vi bad alla vi kände och runt om i världen att be för oss. Because I was raised believing and still believe today that prayer does change things. Jag växte upp med och jag tror fortfarande att bön förändrar saker. God sustained Tony for about 8 years och with no treatment. Gud höll Tony uppe flera år utan behandling. And God gave us 2 children. Och vi fick 2 barn. They truly are gifts because the doctors told us it would be impossible for us to have children. Och för oss är våra barn verkligen en Guds gåva för att vi fick besked att vi inte kunde få barn. After the birth of our second child. Och när vi hade fått vårt andra barn. Tony's kidney began failing to the point of transplant. Så blev Tonys sjukdom så pass illa att han behövde en transplantation av njuren. So I was tested to donate a kidney. Så jag gjorde testerna om jag kunde donera. And after all the testing. Och efter att jag hade gjort testen. I was a perfect match to donate to my husband. Så visade sig att jag var den perfekta kandidaten för att donera. So in August of 2009. Så i augusti 2009. I donated the kidney to Tony. Donerade jag en andra njure till Tony. And he did well for about a year. Och det gick bra ungefär ett år. He was able to play with our kids and swim with them. Han kunde vara ute och leka med barnen och så vidare. And I thank God for that year. Och det tackar jag verkligen Gud för det året. But in September of 2010. Men september 2010. Tony developed a lung disease. Så fick Tony en lungsjukdom. That his body could not fight. Som han inte kunde klara av. And in September 2010. Och september 2010. Tony passed away and went home to be with the Lord. Så dog Tony och han gick till himlen. When Tony passed. Och när Tony dog. I was completely lost. Så kände jag mig alldeles borta, alldeles. I was now 30 years old. Då var jag 30 år. Which is an anomaly because I'm only 25 now. Det är lite konstigt. I had 2 children. Jag har 2 barn. No job. Inget jobb. No money. Jag hade inga pengar. My song in my heart was gone. Min sång och mitt hjärta i det var borta. I found myself unable to get out of bed. Och jag hade svårt att ens komma ur sängen. Physically. Rent
fysiskt. Mentally. Mentalt. Spiritually. Och andligt. Emotionally crippled. Jag var känslomässigt bunden. My daughters and I moved in with my mom. Så mina döttrar, vi flyttade in till min mamma. And my mom took care of us. Och mamma tog hand om oss. After a while of not being able to get out of bed. Och efter att det var så att jag inte kunde komma ur sängen ens. My mom says to me, let's go shopping. Så sa mamma till mig, kom så åker vi ut och shoppar. I said okay. Jag sa okej. Because shopping for me means we're going shoe shopping. För shopping för mig betyder att vi ska handla skor. And I love shoes more than anything else in this world. Och jag älskar skor mer än någonting annat. I mean, like, Jesus would be first. Then probably my kids. And the top five are very close. De här top fem, de ligger väldigt nära varandra. See, the week before, my mom had taken me to the doctor. En vecka innan så hade mamma tagit mig till läkaren. And the doctor had diagnosed me severely depressed. Och läkaren hade gett mig diagnosen att jag var allvarligt deprimerad. Four medications a day. Fyra olika mediciner per dag. I felt nothing. Jag kände ingenting. As I was looking in the mirror. Och när jag såg mig själv i spegeln. Getting ready to go shopping. När jag var klar för att gå ut och shoppa. I did not even recognize the girl staring back at me. Så såg jag, kände jag inte ens igen de där två ögonen. I was completely empty inside. Jag var fullständigt tom på insidan. And as I stood there, I started doing what the only thing I knew how to do. Och när jag stod där så gjorde jag allt det jag bara visste jag kunde göra. I started singing. Jag började sjunga. And I sang the song, Great is thy faithfulness. Och jag sjöng den här sången, Stor är din trofasthet. And as I sang that song, I remembered, God is not mad at me. Och när jag sjöng den här sången så påminnes jag om att Gud är inte arg på mig. And what I was going through was not a punishment. Och det jag gick igenom var inget straff. But God loves me. Utan Gud älskar mig. And not only does he love me, he has compassion for me. Och inte bara att han älskar mig, utan han har också medlidande över mig. And probably for the first time since Tony passed. Och förmodligen var det så första gången sen Tony hade dött. I was completely broken. Så var jag fullständigt brusten. So I said, God. Så jag sa, Gud. I know I'm not being who you created me to be. Jag vet att jag inte är den som du skapar mig att vara just nu. But God, I don't know how to do this. Men Gud, jag vet inte hur jag ska klara det här. I don't know how to be a single mom. Jag vet inte hur jag ska kunna vara ensamstående mamma. I don't know how to make a living for my family. Hur jag ska kunna försörja familjen. I need help. Jag behöver hjälp. I ask God to forgive me. Jag bad Gud att förlåta mig. I ask him to help me. Jag bad honom att hjälpa mig. And I ask him to make the crooked places straight. Och jag bad honom att göra den här snoriga vägen rak. And I said, God, with your help, I want to take every step I can take. Och jag sa, Gud, med din hjälp så vill jag ta varje steg jag kan ta. To become who you created me to be. För att bli den som du skapar mig till att vara. And the next morning. Och morgonen efter. After buying some fabulous shoes. Efter att ha köpt några fantastiska skor. Thank you, Jesus. Tack, Jesus. I took my daughter to school. Så tog jag mina döttrar till skolan. And the next day. Och dagen efter det. I made them lunch. Så jag gjorde jag lunch till dem. And they didn't die. Och de tog inte. And that was awesome. Och det var fantastiskt. And every day since that day has just been another step and another step. Allt sedan dess har det varit ett steg i taget. And sometimes the steps are small. Och ibland har det varit små steg. And I still have my bad days. Och jag har fortfarande dåliga dagar. But we're almost 5 years later. Men nästan 5 år senare. And I'm completely depression medication free. Så nu är jag helt fri från depressionsmedicinen. And I get to travel the world. Och jag får resa runt världen. With my brothers. Med mina bröder här. And my husband. Och min man. And I get to tell you that God loves you. Och jag kan säga att Gud älskar dig. And the
hard days will come. Svåra tider kommer. And there are going to be things in our life that we don't understand. Och det kommer att vara så att saker och ting i våra liv förstår vi inte alltid. But I do believe there is a supreme being who loves us. Men jag tror att Gud som vet att han älskar oss. Who watches us. Han har hand om oss. And has nothing but our best interest at heart. Han har inget annat än vårt eget bästa för sin ögon. And I will go to my grave believing that. Och det tror jag tills graven. Because of what he's done in my life. För på grund av det han har gjort i mitt liv. So if there's anything we can tell you tonight. Så är det någonting jag vill säga här ikväll. Keep moving. Fortsätt framåt. Keep breathing. Fortsätt andas. And know that if there's breath in your body. Och vet att om du har liv i dig. There is a purpose for your life. Så om du fortfarande andas så finns ett syfte med ditt liv. God has completely turned my life around. Gud har fullständigt vänt om mitt liv. He gave me another miracle in my husband. Han gav mig ett annat mirakel i min man. My last name is Green. Mitt efternamn är Green. His last name is Bean. Och hans efternamn är Bean. And I know through the love of my husband, I can feel God's love. You say you've been gone so long, you're just not sure which way is home. You're almost too tired to walk, and your soul's worn out from being alone. But he's right there beside you, and he wants you to know. He still cares, he still wants you for his own. His heart is big enough to love you, even though you turn him away. His arms are long enough to save you and give you another chance to make up for your mistakes. His grace is more than sufficient, even when your heart. To love you, so run back to him.
So many souls have tested him throughout the course of time. So many still reach out to him with broken hearts and minds. Every one of them will say, with no exception, that they find Jesus never fails. To prove to you, tell me how can you deny?
of the choir cannot sit down. I'm so sorry. We did bring some of our products from the United States to bring and share with you. Vi har med oss en hel del produkter från USA som vi kan dela med oss av till dig. The brand new project from Canas Voice is called This Changes Everything. Det här är den senaste skivan av Canas Voice, This Changes Everything. It has all the songs that you've heard tonight so far and many, many more. Och där finns med alla de sånger vi sjunger ikväll plus några till. And I think we figured out the exchange rate tonight. One CD is 150 kronor. Och vi har inte räknat på detta med valutan att det är en CD för 150 kronor. And as I told you before, we are also all three soloists. Och alla vi tre är också solister. So tonight we have all three solo projects. This is mine. Så vi har våra tre soloskivor med oss. It's called The Only One. I'm using that tomorrow night too. That's great. Tarantus is called Stronger, which you heard that. I meant the Stronger. And Jody's is called Keep Breathing. Och Jody's skriver då Keep Breathing. So tonight we have a Swedish special. Så ikväll är en svensk special. One CD for 150 kron. En CD för 150 kronor. All four CDs for 400 kron. Alla fyra för 400 kronor. We do take cash. Och vi tar kontant. We take charge cards. Och vi tar kort. And peanut butter and jelly sandwiches. And we will be out, we're going to take a short break in just a minute. We will be out at the table. Och alldeles snart ska vi ta en kort paus och då finns vi ute vid bordet precis vid ingången. And would love to visit with you. Och vi vill gärna hälsa på dig. But if I could just have your attention for just a few minutes, we have a presentation for you. And Martin, is Martin here? Men Martin är här och han ska berätta lite. Martin is here from Compassion, and I'm going to let him take that from there. We'll take, after Martin's finished, we'll take about a 20-minute intermission. Så alltså 20 minuter paus efter det att Martin har sagt det. God bless you all. Thank you very much. Thank you, Dan. Mitt namn är Martin Börjesson och jag, ni kanske såg mig ute i foajén här precis innanför dörrarna. Jag heter Martin och jag jobbar för fadderbarnsorganisationen Compassion. Det kan vara nytt för många av er kanske att just begreppet Compassion. Det finns många olika biståndsorganisationer som alla gör sitt fantastiska jobb. Compassion är nytt i Norden, vi har funnits här sedan 2013, men Compassion är världens tredje största fadderbarnsorganisation. Vi vilar på kristen grund, vi har en devis där det står befria barn ifrån fattigdom i Jesu namn. Och anledningen till att jag är här ikväll är för att LarsLisa och även Joakim och Malin, som Joakim som översatte här precis, är ambassadörer för oss. Och vi samarbetar tillsammans på sådana här events till exempel. Och jag har ett erbjudande till dig ikväll. Man kan göra insatser på många sätt. Man kan ge pengar på alla möjliga ändamål och det är gott. Säkert alla är säkert fantastiskt bra. Att vara en fadder innebär att man på lång sikt får vara med och hjälpa ett barn, en till en. Och i Compassion så betalar man 260 kronor och då får det barnet mat, kläder, skolgång, läkarundersökningar, de får vänner, de får ett nytt nätverk. Och inom Compassion så tror vi på att alla barn också ska få erbjudande om att få höra om Jesus Kristus. Så de får en bibel. Alla får en bibel. Självklart är det inte någonting vi trycker på någon eller pressar på någon, utan det är helt frivilligt. Det är 9 kronor om dagen ungefär som man betalar för att vara en fadder. Jag är fadder, jag har ett barn i Bangladesh. Och man kan få skriva brev. Om man får tillbaka brev. Man kan få skicka små klistermärken och sånt som får plats i ett kuvert ungefär till det här barnet. Det är fantastiskt att få se att faktiskt hjälpen går fram. Det här barnet får en helt förvandlad värld. Jag var i Kenya för ett år sedan och fick träffa barn där nere i olika projekt. Och det fanns, de hade ju ingenting i princip. De har ingenting. I hemmet finns det i princip ingenting. Men det var en sak de hade. Och det var en liten mapp som de bevarade. Jag kommer speciellt ihåg en kille. Han bevarade den under sin säng, en liten mapp med alla de brev som han hade fått av sin fader.
Så mycket betyder det. De läser dem tills breven är i princip sönderlästa. Så din hjälp går fram. Det fungerar. Och jag är oerhört tacksam om jag får möta dig ute i foajén efter konserten. Jag ska bara be om 2 minuter till när du ska få se ett filmklipp som beskriver Compassions arbete. Tack för ordet. Set free.
Some of you, but it's older than I've ever been, so give me a break. I've learned to put a lot of things into perspective these days. Jag har lärt mig att se många saker I perspektiv. I love Jesus Christ with all my heart. Jag älskar Jesus Kristus av hela mitt hjärta. But to be honest, I still have a lot of questions. Men ska jag vara ärlig, så har jag fortfarande många frågor. I'm still trying to figure it out myself. Och jag försöker fortfarande få ihop allting. What we say in America is, I still have issues. Och som vi säger I Amerika, jag har fortfarande saker och ting och problem. Does anybody else have issues? Har ni problem? Är det någon mer som har det? As Jody says, the rest of you are lying. Det som Jody säger, de som inte håller med, de ljuger. But God, if he can clean me up, he can clean anybody up. Men om Gud kan ta mig och rena mig, det kan han göra det med. I heard something really cool the other day. I want to share with you. Jag hörde något fantastiskt häromdagen. Jag vill berätta det. God answers prayer. Gud svarar på bön. In three different ways. På tre olika sätt. Yes. Ja. Not yet. Inte än. And I have something better planned for you. Eller jag har något bättre planerat för dig. The older I get. Ju äldre jag blir. I tend to go with option number three. Det står mer verkar det vara nummer tre som gäller för mig. Because if he has something better planned for me. För om han har någonting som är bättre plan för mig. That means one thing. Det betyder en sak. The best is yet to come. Det bästa ligger framför. Because he's not finished with us yet. För han är inte klar och färdig med oss än. He gave me a second chance. Jag fick en annan. He reached down to me when I couldn't reach down to him. Lost in an ocean of sin, and I kept going under again, drowning in fear and lighthouse in
Yeah.
gracious. Do Merry, it again. Merry Christmas. Stephanie, you requested that song last night. We were at McDonald's having a glamorous dinner, and you requested that, and she did that for you. But I think she did it for all of us. One of these days, she'll learn to sing. Okay, turn the translation mic up, or all of this is lost forever. Okay, I said, one of these days, she'll learn to sing. En dag ska hon väl ändå kunna lära sig sjunga, va? That's called sarcasm, you know. Sarcasm. How you doing up in the balcony? Jag har den uppe på läktaren. Awesome. We expect more from you because you're closer to God. Vi förväntar oss mer från dig för dig närmare Gud. So don't let us down. Så svik oss inte nu. How's everybody down here? You okay? Hur har ni här nere? Okej med er? Well, as Bill Gaither is so fond of saying, we are circling for a landing. Som Bill Gaither brukar säga, vi håller på att gå ner för landning. Vi cirklar. But not quite. Men vi ska inte landa än. I wanted to take a second and first say thank you. Jag ska ta en sekund bara säga tack. On behalf of Canas Voice. Och från oss alla i Canas Voice. Boy, do we love Sweden. Vi älskar Sverige. But more than Sweden, we love our people. And this choir, you're so beautiful. Och kör, helt fantastiskt. Thank you very much. I grew up in a Baptist church. Jag växte upp i en baptistkyrka. My father was a Baptist minister. Min pappa var pastor i församlingen. I went to a Baptist college. Och jag gick i skolan, i baptisternas skola. Then I started traveling singing. Och sen började jag resa och sjunga. I found out God wasn't a Baptist. Och då upptäckte jag att Gud var inte baptist. And it upset me. Och det gjorde mig faktiskt illa berörd. You'll soon learn that I'm kind of the joker of the group. Ni kommer snart förstå att det är jag som är lite skämtare i gruppen. But let me tell you something. God never wanted to be a Baptist. Men det som Gud ville är inte vara en baptist. He's not a Presbyterian. Han är inte presbyter. He's not a Catholic. Han är inte katolik. He's not a Methodist. Han är inte metodist. He's not a Pentecostal. Han är inte pingstvän. Now I know he was a Nazarene. Ja, jag vet att han var Nazarene. But that's just because he was from Nazareth. Det var för att han var från Nazaret, ett samfund i Jesus. He's so much bigger than that. Han är så mycket större än det. Amen. Amen. And I think sometimes. Jag tror ibland. We're guilty of putting him in a box. Så sätter vi honom i en låda, i en box. We make God small. Då gör vi Gud liten. But you know he's not going to stay that way. Men han har inte tänkt att stanna kvar där. He's going to be God. Han är Gud. And he's going to do great things in your life. Och han ska göra stora saker i ditt liv. Bye. Hejdå. She has to go to school. Hon ska gå till skolan. Drives? Huh? Oh, she's coming back? Okay, see you in a minute. Box. Okay. I learned the hard way. Jag lärde mig den hårda vägen. About putting God in a box. Det där att sätta Gud i en låda. And I want to ask a question. Och jag vill ställa en fråga. And I want complete honesty. Och då vill jag ha ärlighet. After all, we're in church. Men vi är faktiskt i kyrkan. So God is watching. Så Gud ser oss. How many of you right now? Hur många av er just nu? Need God to work a miracle. Behöver ha ett mirakel från Gud. A few of you. Några stycken. How many of you are facing difficult circumstances? Hur många möter svåra omständigheter? In 2006. 2006. I had been traveling with the Christian group Avalon for 12 years. Så hade jag rest med gruppen Avalon i en kristen grupp i 12 år. And I found out that I had a rare form of heart disease. Och jag upptäckte att jag hade en väldigt ovanlig form av hjärtsjukdom. A genetic abnormality in my heart muscle. En genetiskt nedbrytande sak i min hjärtmuskel. When I finally went to the doctor. Och slutligen så när jag kom till läkaren.
He told me that I had lost 19% of my heart muscle function. Så sa han till mig att jag förlorat 19% av min hjärtfunktion. And he told me that it was best that I stop traveling. Och han sa att det är bäst för mig att sluta resa. Now at this point in my life, där jag befann mig i livet just då, my wife was working for an American record company. Så var det så att min fru jobbade för ett amerikanskt skivbolag. And we were living separate lives. Och vi levde liksom två olika liv. Very career minded. Väldigt inriktad på karriär. Very focused on other things other than our relationship. Och vi fokuserade på mycket andra saker än på vår relation. And to be honest, our marriage was falling apart. Och ska jag vara ärlig så höll vårt äktenskap på att falla ihop. My daughter was 1 year old at the time. Och min dotter var 1 år vid det tillfället. And we were considering divorce. Och vi övervägde skilsmässa. We had counselors and doctors both tell us we had to change our life. Vi hade både själavårdare och läkare som sa till oss att vi måste ha en förändring i vårt liv. So I quit Avalon. Så jag slutade i gruppen Avalon. My wife quit her job. Och min fru slutade sitt jobb. And we came home and started putting together our family. Och vi försökte få ihop vår familj igen. Or what was left of our family. Och det som egentligen var kvar av familjen. 3 years later, my wife was diagnosed with Lyme's disease. 3 år senare så fick min fru Lyme's disease, en form av borrelia. And it was so debilitating. Och det var så förskräckligt för henne. Det förlamade henne. She couldn't get off the couch. She was in so much pain. Hon hade så mycket värk så att hon kunde inte komma ur den soffan. And she was curled up in a ball. Utan hon bara var som hopkrypen som en boll. I'm trying not to. I'm the crier of the group too. Ja, men alltså gråter i gruppen också. So I'm trying to get through this without falling apart. Jag försöker ta mig ur det utan att falla ihop alldeles. After going to doctor after doctor after doctor. Efter att ha gått till en läkare efter den andra. We were finally able to find someone who could help her. Så fick vi till slut tag på en som kunde hjälpa henne. And today she is Lyme's disease free. Och idag är hon fri från den här sjukdomen Lyme's disease. But during that time, men we were told because of my heart disease. Så på grund av min hjärtsjukdom. And because of her Lyme's disease. Och på grund av hennes sjukdom. We could no longer have children. Så sa de till oss att vi inte kunde få barn. So we started the process of adoption. Så vi började processen av att adoptera. And adopting in the United States is difficult. Och att adoptera i USA, det är inte enkelt. But we managed to find a child through a mother who no longer wanted her. She was pregnant. Men vi lyckades hitta ett barn som en mamma inte längre ville ha när hon var gravid. And she did not want her child. Hon ville inte ha kvar sitt barn. So we went through all the process of signing papers. Så vi gick igenom hela processen med papper och allting. And we were legally going to adopt our daughter. Och vi fick den lagliga juridiska rätten att adoptera. Caroline was born in 2013. Caroline föddes 2013. With severe birth defects. Med allvarliga födelseskador. And she only lived 24 hours. Hon levde bara 24 timmar. And so the child that we adopted, we had to then bury. Så det barn vi just hade adopterat fick vi också begrava. And I don't mind telling you guys, and I don't know that I've shared this publicly before. Och jag har inte delat det här offentligt tidigare, men jag ljuger inte när jag säger det. I felt like a punching bag. Jag kände mig som en slagpåse. You know, a punching bag. Du vet, en slagpåse. And life just kept throwing punches. Så och livet bara gav mig mer och mer slag. And by the time 2013 had come, och när 2013 hade kommit, and we buried Caroline, och vi hade begravt Caroline, and I was not fulfilling my calling, och jag kände att jag inte kunde fullfölja min kallelse, and my marriage was still struggling, och jag kämpade fortfarande i vårt äktenskap. I was done. Jag var färdig. We went to the beach with my family. Vi åkte till kusten, till stranden på semester med familjen. And at 3 o'clock in the morning, while my wife and my daughter slept. Och när min fru och dotter sov klockan 3 på morgonen. I walked across the street and down to the beach. Så gick jag rakt över gatan ner till stranden. And I stood with my feet in the water. Jag stod med fötterna i vattnet. With the intent of walking in and never coming. Och jag hade intentionen att fortsätta gå och inte vända tillbaka. I
knew I'd be in heaven. Jag visste att jag skulle komma till himlen. I knew that they would think that I drowned. Jag visste att de skulle tro att jag skulle ha drunknat. My life insurance would take care of my family. Och min livförsäkring skulle täcka familjens behov. I was exhausted. Och jag var helt utmattad. It's not fun for me to share that. Det här är inte roligt för mig att berätta. But I share it because I know there's some people here tonight. Men jag berättar det för att jag vet att det finns några här ikväll. Who have felt exactly the same way. Som har känt det på samma sätt. Or are feeling exactly the same. Eller känner det på samma sätt. I don't know how I got back up in my bed the next morning. Jag vet inte hur jag kom tillbaka till sängen igen på morgonen. It is a miracle that I'll never understand. Det är ett mirakel som jag fortfarande inte förstår. All I know is that I woke up with sand in the sheets. Allt jag vet är att jag vaknade med sand i lakanen. Terrified of what I had almost done. Jag var livrädd över det jag precis hade varit med om. I called my best friend. Jag ringde min bästa vän. And he put me in touch with a counselor. Och han fick mig i kontakt med en själavårdare. I told the counselor that story. Och jag sa till rådgivaren till själavårdaren när jag berättade för honom detta. And that counselor looked at me and said, Jody. Och han tittade på mig och sa, Jody. I can help you. Jag kan hjälpa dig. With God's help. Med Guds hjälp. But you have to promise me that you'll keep breathing. Men du måste lova mig att du ska fortsätta andas. Because if you quit breathing. För om du slutar andas. I can't help you. Så kan jag inte hjälpa dig. So I made that promise. Så jag gav honom det löftet. And just like Taranda, every day. Och precis som Taranda berättade, varje dag. It was one more step of faith. Så var det ett trossteg fram. It was waking up every morning. Det handlar om att vakna på morgonen. Thanking God for the breath that was in my lungs. Tacka Gud för luften i lungorna. Thanking God that this old, crusty heart, I don't know how to say that, I hope you know how to say that, this old, tired heart. Och tacka Gud för att det här trötta hjärtat was still beating in my chest. Fortfarande slog i mig. That my wife no longer had Lyme's disease. Och att min fru inte längre hade Lyme's disease. That we have one beautiful, healthy daughter. Och att vi har en vacker, underbar dotter. And that's enough. Och det räcker. Listen, we didn't come all this way to sing pretty songs. Lyssna, vi har inte kommit hit bara för att sjunga vackra sånger. We came all this way to tell you that you're not alone. Vi kom hit också för att berätta att du är inte ensam. That there is hope. Det finns hopp. That even in the difficulties of your life there is a plan. Att även i de svåraste stunderna, svåraste tillfällena i ditt liv så. And for heaven's sake, keep. Och för Guds skull, fortsätt andas. Don't give up. Ge inte upp. Because if you give up, the devil wins. För ger du upp så vinner djävulen. All I know is that he loves you so much. Det enda jag vet är att Gud älskar dig så mycket. As a matter of fact, I love what Mark Lowry says. If you know who Mark Lowry vet is. Vet du vem Mark Lowry är så gillar det han säger. He doesn't just love you. Han älskar dig inte. He's bara. Crazy. Han är tokig i dig. And when he hung on that cross, och när han hängde på korset, you were all he could think of. Så var det dig som han tänkte på. Du var den enda han tänkte på. The chorus of this song says, och versen här i sången säger, me. Mig. You thought of me. Du tänkte på mig. You couldn't see a reason not to. Du kunde inte se någon annan orsak än att bara tänka på mig. Me. Mig. In spite of me. Trots mig själv. I was the least that you should die for. Jag var den minsta du skulle dö för. But you died for me. Men du dog för mig. He loves you. Han älskar dig. It's crazy. Han tog i dig. Did it ever cross your mind to just leave the cross behind? I came at much too high a price. Though you could have walked away, but instead you chose to stay. For me, you thought of me. You couldn't see a reason not to. Me, in spite of me, I was the least that you should die for. You died for me. As the hammer
hammer struck the nails, and your blood like raindrops fell. Lord, your body shook with agony. And though the guilt and shame were mine, you poured out such grace divine. Oh, for me, Lord, you thought of me. You couldn't see a reason not to. Grace and favor, I've been changed.
Yeah.
you guys, thank you so much. Thank you. Thank you, choir. I give it to you.